Mehan, Mehan öp. Bueno, tanto mi tierra de luz. Alltså gör du alltid det 5 sekunder innan startordet? Jag vet inte, checklistan är dålig. Tycker jag sätter det lite för ofta nu då? Där kom det! Hurra, Carl! Ser ni ån snart? Där kan man supa. Ja, vad bra timing då. So afraid of the darkness talking in my mind. It's been a long 100 meter. Kom backe. Det är som längst snabbt på ungefär. Ja. Det är det nu då. Okej.
to speak, but my voice keeps breaking. Need to say what's wrong. So many smiles you've seen me faking. On and on. It's been a long time coming. Boy, oh, but. But it wasn't for nothing. I found my way back to a higher ground. Yeah, I just wanna feel alive deep in my bones. I know I'm not there, but I'm close. I found my way back to a higher ground. Yeah, I just wanna feel alive with you. Yeah, I just wanna feel alive with you, you, yeah. I just wanna feel alive with you, you, yeah. I just wanna feel alive with you. Child of the wild, wrestling with danger, right into the arms of the night. Fear ain't gonna save you, so run for your life. Let the moment take you right into the arms of the light. When thunder like wolves just howling at the moon, dancing like fools, right into the arms of the truth. When thunder roars the winds will Jag var lite halv. Ni är en gång fig. Bra. Och Andreas. Bra Jönsson. We'll be right back.
Fjärr. Ja, okay. Oh, ja visst. Kan vi inte använda dem? Jag fick ja. Det måste han där. Kan vi skita och använda dem? Vad sponsor jag? Okej. Alla får. Yes. Ja. Är hela klungan intakt sen starten eller vad känns det? Lukna fin om ni ligger där framme. Längst fram. Every day is a new chance to be brave and change the life you live. And no matter the circumstance, what you get in return is what you give. Just carry on, 'cause you're not alone.
Dom är inte riktigt upp. Tack. Riktigt bra. Bra uppdrag till alla andra, Robin. Boys. Ja, fy fan. Nu ska jag fram här. 47. Din hämtar. Andas, Robin. Andas. Ah! Oh, Robin. En till. En vila.
Det ser ut som att det inte är någon som kör igenom någon annan. Det ser ut som att ni ligger och kör vid sidan av varandra. Det blir väldigt långa... Det är lurigt att ligga långt bak, för det blir långa pärlband väldigt fort. Gör som jag. Ja. Kom igen. Här lite Jönsson. Rykt. Jag släpper nu. Jag pallar inte det. Nej, jag kan inte. Jo då, Robin, kom igen. Kom igen nu, Robin. Lite ihop lite nu. Ja, ja. Jag försöker. Bromsa gärna, jag är framme. Jag har tung växel och ställ dig upp lite. Nej. Andas. Lugnt och stansat för Robin. Lugnt. Långt kvar tills pärlbandet kommer. Du kommer inte bara klunga förrän om 10-15. Minuter. Ja. Nu börjar klungan komma. Trycker ni på. Om 5. Nu får ni trycka på lite grann bara. Kommer klungan. Här blir det lugnt och fint ihop. Lugnt och fint. Fan, jag fick ju ner då. Eller? Bra, fan bra. Jag fick min första nu. Ja, precis. Det går fort, gör det. Det går riktigt fort. Nej, min kropp klarar inte det här idag. Jo, då. Kom igen, Robin. Jag har släppt. Nej, jag hinner inte. Lyssna på kroppen. Bra, Robin. Vi ska ha kvar lite grann på fredag med samma bana. Jag försöker hinna för att det är Kenneth. Ja, ungefär. Jag är med, Kenneth. Är du med?
En äro! Fan vad gott! Det är faktiskt en utav powerhouses som jag tycker gör mest verkan på benen. Ja. Ja, det här lasso du vet. Slänger runt din stadiskotte. Det är jävla roligt fiskare. Ja. Den brand ligger långt framme. Ganska mycket. Stark idag. Bra. Bromsa gärna. Vila, vila, vila. Vilar vi? Ja, vilar vi. Can you take me home?
More calls. You good? Vila. Vila. I can't live this way. Marking off my days left on the wall. We don't know the way. We march on, yeah, we march on. One day I'll be free. Cause I know every king was once upon now in these streets. We march on, yeah, we march on. We are stronger than what they say. Pushing harder, we don't break down, we break it down. And we are fire, you don't want that flame. Burning brighter, we don't break down, we break it down. Hey. We do not obey your authority. Oh, none of us be right in our face. But we march on, yeah, we march on to our victory. Through the rubble and concrete, to the shore of our feet, yeah, we march on. We are stronger than what they say. Pushing. Bra jobbat Jocke. Bra. Alla kör som djur. Det är perfekt. Den brand ligger där framme och visar om skåpet ska stå. Ta hjulen där land. Fredrik, vi kommer bakom nu. Tampa på. I've been scared of the dark, you know. Arnlid. Waking up alone with no one to hold me. Too many times, too many days. Jag släpper av lite. Would you mind to pick me up? Bra. Come here to save me. Bromsa lite nu. Bromsa. I feel alive and free again. Går vi ner farten lite. So let's sail away. You're nothing stopping us. Alltså ska vi inte rycka sönder klungan alltså. Nej för fan. Det är då. Jag gillar. Ja ja. Pappa. Jonas Arnlid. Ung och fin. Jag står med en bra. You and me unstoppable. We can do anything we want. Another day, another fight. But I'll be alright when you touch my hair. I feel alive and free again. So let's sail away. You're nothing stopping us, my friend. Cause we we don't need anyone, we got each other. Shine like a moon. Maybe we'll lose it all, maybe we'll make it out. We are survivors. Cause we are survivors. We don't need anyone. Jönsson går 3-2-1-0. Kom igen Carl, kom igen Carl, kom igen Carl. Men Anders. Jag har ingenting att göra. Kör nu! Kör, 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 kör! Kom igen! Åh, Carl! Du har det! Du har det, Carl! Ja! Vila, vila, vila!
Ja. Jag lät som en liten pojke där. Ja, jag är med. Ja, det är riktigt bra. Riktigt bra. Vågen var med också där framme, va? Ja, jag försökte i alla fall, men det är svårt idag. Ja, men du vet, var vi lägen på 10 där, va? Ja, jag tror jag är 17 eller någonting totalt. Eller menar du denna sprinten? Ja, det menar jag. Ja, det kan hända. Jag vet inte, det kommer några bakom mig. Ja, det här är det som börjar bråka. Jag vet inte, jag vågar inte trycka till. Ja, ja. Allt är det något sig. Alltså, ska vi dra? Jag har två baksidor. Vi har denna. Framsidan. Hugger till i ryggen och sånt. Riktbråk. Allt är det. Har feber i en vecka. Ja. Ja. Fan, jag får stå upp min hjäll. Ja, fan heller. Det är inte meningen att köra jojo, bara som ni vet. Jag kan inte detta spelet än. Nej. Det är okej. Jag har ju snabbast tid i alla fall, det är alltid något. Ge mig någonting nu. Nej. Yes, jag fick ett plus. Ja, jag med. Kommer jag ha längtat? Ja, jag med. Precis vad jag behöver. Tell me what's your problem, I always say I'm option for you, I don't know what to do. Baby, I don't mind. Listen to me and you know what I'll do. Why are you about telling? I'm blue, I'm petite, I'm a dying. And I know that you feel that we can't go. Cause I'm blue, I'm petite, I'm a dying. I'm blue, I'm petite, I'm a dying. Yeah, I'm ja, det är snabbast i tiden på banan i alla fall. Det är bra, Jönsson. Jag ska få lägga dig fram till honom där. Precis, polisbäcken. Man kan kolla Jönssons stream om man ser på fronten. Eller Jockes stream. Nej, jag är inte med. Okej. Okay. Carl streamar inte, bara spelar bara in. Ja, jag har blivit...
strula så att vi ska kolla vad det är först. Så Jönsson stream kan man kolla. Ja. Nej, jag streamar inte. Nej, ingen stream nu. Fortsätt kolla på mig. Ja. Vad var det för någonting? Ja just det, det är det. Ja, det är bättre, ja. Du vet, jag kör med en liten karta. Det ser ut som en bäck. Ja. Nej, vad fan tappar jag vattnena? För helvete. Nej, jag tappar kompakten. Fan alltså, vad i helvete är detta? Nej, tråkigt. Andra kungen är typ 2 minuter bakom så vi hinner kanske få in den tills dess. Helt otroligt. Fy fan också. Rövhål. Ja, det är tråkigt, men skit i det nu. Ja. Det är bra kört. Bra pass. Ni är 67 stycken i klungan i alla fall. Kom igen, härling! Nej, jag orkar inte. Jag tappar. Jocke tappar. Bra kämpat, Jocke. Tack. Bra, Jocke. Ta lugnt, ta fram i avsteg. Vem vann? Johansson, grupp 2. Du måste kicka till. Nu kommer jag aldrig ner i supertack. Ja, bra kick. Jag väntar på Fågel och Arvidsson. Är du med där också, Robin? Jag är i backen nu. Upp första backen.
första eller andra gruppen, den större. Runt 120. Nej, på 34 kommer upp. Härlig. Vi väntar in dig igen. Jag är med på språkland, Carl. Jag har med och hjälp. Nu har jag tänkt att dra direkt när jag tittar på upp. Jag vet. Kör när staketet skiftar i högersidan. När ni går in i lutning. När staketet skiftar vill ni gå. Får man bäst. Ja. Ja, ingenting som funkar idag. Kom igen nu, Paul. Kom igen, Anders. Kom igen nu, hela vägen. 1, 2, 1, kör! Kom igen, kom igen, kom igen. Där har ni. Kom igen, Carl. Kom igen, Jansson. Kom igen, Carl. Kom igen. Kom igen, Jansson. Kör, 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 Jansson. Kör! Vad fan, jag står stöd, Carl! Kom igen, Carl! Kom igen, Carl. Vad fan, Jocke, tror du om jag försöker? Vad sa du nu? Tror du inte jag försöker, eller? Ja, men du slutar ju trampa. Ge dig. Det är bra kök. Det är bra kök. Ja. Det är helt fantastiskt här. Det är jävla hjältad. Tack själv. Är det krampar i bägge vaderna? Det var därför jag slog av. Jag kunde inte trycka längre. Nej. Så jag ber om ursäkt, Jocke. Nej, men det är helt fantastiskt. Det är klart. Det blir ju aldrig en blid på er. Jag vet att du är bara trött. Ja, nej. Men här nu, Jocke, vi kommer bakom den. Ja. Asch, jag ska bara skoja, Jocke. Jag blir inte arg på dig. Du kan inte bli arg på mig. Det är ju som en lastig chaufför. Ni står vid röget och skriker bara. Ja. Ja, visst. Väntar du bara till att solten ska bli grön, eller?
Jag tror vi är fem i den stora andra klungan. Alltså det är ju några klungor emellan oss och första också, men som är mindre. Jag fick ju sällskap av Roger och dem. Ja. Är inte du med i den, Robin? Ja, vi är i spurten snart. Ja, ja okej. Okay. Vi kommer till kärlina här borta. Riktigt att ha lite här bra. Gud vad skönt. Bara min fjärde i backen. Tobbe, kan du kolla vad jag är i klungan? Jag ska bara kolla hur alla andra ligger. Sen faller av bara. Ja, vad ska jag hitta dig va? Där. Ja, det ligger bra där. Hittat. Är det en stor klunga emellan våran och första i alla fall? Okej. Som är nästan lika stor som våran. Jag ska byta ramen. Bra, alltså. 20-25 tror jag. Ja, det beror på när du startar. Det beror på hur du åker. Det jag tänkte att man startar är nog 20-25 max. Det är fel. Det är fel, sa jag. Men alltså min första spurt, då spurtade jag bara upp för. Sen körde jag lugnt nerför. Då hade man ju redan fart. Så då var det bara 10 sekunder spurt ungefär. Ja, allt är relativt. Grantén och kompani, vi vilar. Det går lugnt. Det är en gunga på plats 70 här ungefär. Jag tror minnet från varvet är dåligt också. Gunga på, snart vila nedför.
got a million ways. I'm not gonna give you up. Fick jag till? Carl, jag har draft band. Jag tänkte ha på två som är. Ja. Jag kör gärna. Jag kör gärna samma upplägg som förra varvet som du vill. Så jag hävdar på kompanin framåt. Fast mig försiktigt. Jag får landa och göra jobbet här. Lycka till nu, vi vilar här nu nedför, allt kanske mer. Ja, ja, vila, vila. Tänk Carl. Ha det dirigent i första, Jocke i andra. Jag kan peta lite på tredje. Får jag trampa andra? Ett tips är att vänta lite grann. Om ni har en fjäder nu i andra klungan, vänta med den lite tills ni kommer till vägskäret. Lugnt och fint. Men jag skulle säga som tips till spurten, första och andra klungan då, du på krönet innan det går ut för. Kicka till lite så ni får bra fart ut för. Trampa lite lugnt ut för. Och sen när ni kommer i botten, då maxar ni hela vägen till mål. Vi tar fjäder. Det trycker den vid stenarna här nu. Tryck där. Det är klungan ut för strax. Kicka till så får ni supertack. En liten kick här. 3, 2, 1, supertack. Trampa om 4, 3, 2, 1. When someone leaves and you're left behind, remember you'll find love and just another stranger. When someone leaves for the last time, you're gonna be beredd, Carl. Ja, men du får vara beredd ändå. Är du vaken, Carl? Inte att sova här nu.
Men tog en liten kick. Kom igjen. Kom igjen, Carl! Nog timingen nu inför spurten. Arvidsson, där ligger ni bra om du är med här nu. Vågen också. Ja, jag är med här. Ligger båten framme. Jag kom bakifrån. Vad spurtar man nu? Ja. Sprinter mål. Nej, det är... Vad fan är jag som heter? Jag tror att du skulle gå i mål. Eller jag hoppar i mål. Fräscher mig. Ja. Vad är det? Kör till Medina med. Den första gruppen nu. Ja, ni är för och så maxar ni. Ni maxar någon gång på platten där och bara gå. Kolla ner, mosa. Det är nu för fan. Nu går man bakifrån. Ja. Kom igen nu. Platten fullt ut och så upp. Max upp. Kom igen sen också. Hela vägen. Kom igen sen nu. Jag har sen också. Kom igen. Ja, fan. Sjukt sig kök. Måste bli en 10 eller någonting, kolla. Åh, Carl. Nytt. Andra klungen börjar närma sig också, va? 1,2 sen. Ja. Gå med på krönet innan nedför. Om 50 meter. Kika till, sen vila lite utför och max på platten. Vad är slutsport, Carl? Jag orkar inte gå med. Kom igen, grabbar!
Jag orkar inte prata med henne, jag ska fokus. Kom igen, jobba. Gå med på slatten nu allihopa i SAT om ni vill gå. Följ mig. Eller följ dem som följer mig kanske. Kom igen, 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 kom igen. Mosa, mosa. Fan, man. Har du koll på höjda bil? Ja, perfekt. Bra jobbat. Kom igen. Jag har en bra plan. Ja, bra. Jag ska använda den tidigt så jag får. Du har handpam där. Och då är det starkt fortare. Ja. Jag tar det där i också. Vad fan, mitt svitt bara stängde av. Jag måste sticka, jag ska upp och jobba tidigt imorgon. Tack för kväll allihop. Ja, du har jobbat. Hör du Anders, kom igen. Ja, bra. Tack. Ja, just det, Lille. Ja, tack så mycket. Det var jätteskoj. Tack så. Det var djupt andra gånger. Handen är bra. Ja, bra. Kom igen. Tack så, Allan. Fick jag på det. Jag går jobba. Bra jobbat. Hur ska vi? Bra kört allihopa.